afton. Det här är Bengt Magnusson från den grekiska televisionen på Cypern. Nu ska jag intervjua här Chris. Hur mår du, Chris? I speak in Greek. What I say, I don't know. How is the wine? Tastes good? Tastes very good. The wine of the house. Okay, don't worry. You can drink it quick and I bring some more. Ja, bra. Tack. Byggmötet består av byggnisse. Där har vi han. Välkommen, Nisse. Och så har vi byggexpert Sven Gunnar Edlund från Statens järnvägar. Och jag ska väl säga några ord till han. Hur han tycker järnvägen är här nere i Limassol. Inne i Limma har vi en jävla bra järnväg som går rakt in i tunneln och ut in på grekiska sidan. Ja, nu vill jag tacka för den här tiden som har varit här på Cypern. Full har jag varit i 2 veckor alltså, och nu är jag så jävla färdig. Nu vill jag hem.